Du. Ja, det som kommer från himlen nu är inte riktigt snö, det är inte riktigt regn. Inte hagel heller, det är någon variant blandning där då. Någon vita korn. Men det är torsdag. Jag är på väg från Åre till Järpen. Vandringsturnén 2012 rumlar vidare. Jo, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag är ute och går. Och jag ska videoblogga och sådär. Ibland tar det slut på saker man vet vad man ska säga. Jag är på jakt efter en plåtslagare som ska bo 9 km från Åre där jag ska få kaffe och bulle. Så jag återkommer när jag hittar på honom. Jag har ungdomar, Svart Stål. Så heter firman, han har plåtslagaren som ska ge mig kaffe. Och sen kommer Tommy från Holiday Club också. Kommer att ge mig lite bullar och sånt där. Fan vad fint, jag har gått en mil lagom där. Det är dags för en paus. Oh. Men, hej, senare. Hej, jag dokumenterar att jag gör. Jag fastnade i något träd också. Glas, håller du med det eller? Håller du på med glas också? Nej, jag håller på att bygga hus. Jaha, ja, ja. Det är fem av som jag håller på att bygga hus. Just det. Ja. Ja, det var ju en fin fikastund där. Sen kom grabbarna och gav mig lite svensk husmanskost också, så att nu är man pigg. Svensk husmanskonst. Vi ska faktiskt spela på en husmanskonstutställning i Järpen ikväll. På ett kulturhus som är lite, kan vara lite nedläggningshotat. Jag tror att den svenska jämtländska televisionen kommer dit och ska göra lite prat både med mig och med konstfolket då. Jo, men första stoppet för mig nu blir Hollandsgården, där vi ska sova i natt. Så det är ju roligt för bagaren som ju är ordförande i VM90-klubben då. Också på det holländska landslaget var med. Jag fick ett paket, ja, jag beundrar post här med lite snask och lite idominsalva och en pixibok. Mm. Mitt favoritgodis. Tusen tack du som har skickat det här. Jag blev väldigt, väldigt glad. Rabarb. Det här är Hollandsgården. Ja, lite sådär. Och där ska vi ju bo. Vi ska bo där i natt. Men jag ska spela i Järpen. Och dit är den här mil till. Så jag ska gå dit nu. Skulle du kunna stanna här också? Och stängt av GPSen som jag inte har slagit på. Fan också. Varje gång jag går någonstans så måste jag trycka på den här. Jaha, ja, den paj då. Jag trodde jag hörde fåglar men det var bara GPSen. Det var skyltjäveln till Järpen, men det var någon som önskade att jag plingade den som att vi gjorde som vi gjorde förr i gamla dagar, jag och gamle belgaren Michel. Men den sitter ju mitt i älven, den jävla skylten, så jag kan inte göra det nu. Men jag är i Järpen, dagens slutmål. Och hej så skönt, om 45 minuter ska jag lira på kulturhuset här. Vi ska rädda kulturhuset i Järpen. Jag och några damer som gillar kultur tillsammans med Emil och Bagar. Det kanske blåser lite hör vad jag säger, men jag har gått mina mil för dagen. Det är så gött. Samma år som båten sjönk gick solen upp över en molnfri värld där hoppet fick luft. Det var innan Sarajevo
innan leran i sång. Det var innan skymningen och lågorna sång. Så gamle Herkules ska vara stolt, för vinnaren ska firas. Och från Olympia till lilla oss, och till folket och individen, vi ville få vår plats i tiden. Till höger har vi bagarn, till vänster har vi Emil. Här i mitten är det Stiko, och han gör som han vill. Vad ska du spela för låt? Ska jag sätta mig här? Sätt dig ner nu. Ska jag vara tyst ett tag? Det beror på. Så gamle Herkules kan vara stolt, och vinnaren ska firas. Och från Olympia till lilla oss, och till folket och individen, vi ville få vår plats i tiden.